Då har vi fått in nätdejtare Christer Hansson här som är singel på sin fritid och nyligen har lyft 18 kilo i bänkpress. 19. Va? 19. Jag har lyft 19 kilo i bänkpress. Jaha, du har lyft 19 kilo i bänkpress. Ja, just det. 19 kilo har jag lyft i bänkpress. Okej, men det är inte därför du är här. Nej, det är inte därför jag är här. Så varför är du här idag? Jo, då, så att jag har just gått och köpt mig en trisslott. Jaha, du har gått och köpt en trisslott. Vill du berätta mer om det när du köpte den där trisslotten? Nej. Nej. Men då är det väl lika bra att du börjar skrapa nu då? Ja, då börjar jag skrapa nu då. Ja. Det är bara att du skrapar på här. Vad har du tänkt att du ska göra med en eventuellt vinst? Ja, det finns ju många hål att stoppa dem i. Har du något speciellt du tänker på? Kanske en resa. Och vart tänker du åka då någonstans? Nu ska vi se här vad du har. Du har 2 på 10 000. Något speciellt resemål du funderar på? Ja, jag funderar väldigt mycket på att åka till Ullared. Minsann. Här har vi en shoppande herre som ska åka till Ullared. Skrapa på du. Tiden börjar gå ut. Nu ska vi se vad du har. Där fick du en klöver. Om du försöker hålla lotten lite still också så tittarna ser. Ja, 2 på 30. Nu är du på gång. Och 1 på 1000. Då hänger det på sista här nu om du ska få 3 på 30. Åka till Ullared för. Och där fick du en klöver igen och ingenting. Jaha, hur känns det där då? Ja, och då tror jag att vi lämnar över till vädret och ser om det är någon som har släppt något.